Så det morgon. Ta för vi till Danmark. Everything's gonna be all right. Happy days. Thursday, Friday, happy days. Fine, happy days. För mig så känns det som om att vi får affärast. Ja. Visst du norrne? Är du nästan utlärd du? Allt det. Smäller tar jag skruv och knappar. Here we go. Ut ur norrne. Först ur den hörne. Yeah. Man kan styra en bil så kan man också styra. Nej, styra skip så kan man också styra en bil. Okej, det är kameran för det Johan. Han sa du där inte bara. Det är omtaget. Ja, där är vi det nu. Nu får jag pissa. Oh my god, så startar dörren. Och you shit. Stickdörr, Johan. Du får ha stickdörr. Ja, en stickdörr la vi vägen. Jag har förstått det. Vet inte. Men shit alltså, fick du. Ska du spela på går? Kosse. Så det stickdörr jag säger. Rakul. Yeah. Nu har vi kort flera 1000 kilometer här där. Ja. Nu får vi till den sista böndagaren. Ja. Och vi är bort vi. Ja, här är också skylten, ja. Havntrupp. Nej, havntrupp. Så väljer vi till vänstra. Nu är det mega tajligt att vi kommer till den sista böndagaren. Och så tjejbar vi där bara. Langkryte 16. Jag har sånt 16. Oh man. Nej. Här är Stig som ska bruka. Sunday, Monday, happy days. Här är Wednesday, happy days. Thursday, Friday, happy days. Weekend comes, my cycle hums, ready to race to you. These days are goodbye, gray sky, hello blue. Nu får vi vita skruv ont det. What I hope you so right. You can't be Wey! wrong. Rockin' Hvor and er du rollin'. en bøndagare? Du går en bøndagare, ne? My happy days. Nu är det att vi tar upp. Vi fäster motor. Okej, jag känner en böndagare. Ja. Och så vart in i kameran. Yeah. Vidare nu en böndagar. Vidare nu en böndagar. La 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 la. Vidare nu en böndagar. Vidare nu en böndagar. La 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 la.